Hej och välkommen till Samhäll 1-2 med mig P.O. Särnammar för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Nu är det hållbar utveckling som jag ska prata om. Vad är då det? Definitionen för hållbar utveckling? Hur ser den ut? Brundtland-rapporten som skrevs på uppdrag av FN 1987 säger: en utveckling som tillfredsställer dagens behov utan att äventyra kommande generationens möjligheter att tillfredsställa sina behov. Och lite förenklat är det: enough for all, forever. Tillräckligt för alla, alltid. Och Kofi Annan, som har varit generalsekreterare för FN, säger på engelska då: our biggest challenge in this new century is to take an idea that seems abstract, sustainable development, hållbar utveckling på engelska, and turn it into a daily reality for all the world's people. Och här ser vi Kofi Annan. Och han säger också, som var generalsekreterare 1997-2006: gör allt vad ni kan för att öka kunskapen om den enda planet vi har och människorna som befolkar den. Och Ban Ki-moon, som blev generalsekreterare efter Kofi Annan: we have to change the way we live and rethink the way we travel and transact businesses. Och dagens generalsekreterare 2020: hälften av förmögenheten i världen innehas av människor som får plats runt ett enda konferensbord. Och fortsätter vi i befintlig takt kan nästan 500 miljoner människor vara kvar extrem fattigdom år 2030. Hållbar utveckling handlar om lite olika saker, och trots att det är en suddig bild kanske du ser att det är ekologisk hållbarhet, som vi kanske pratat mycket om på Himmelstalunds naturbruksgymnasium. Men vi har också social hållbarhet och ekonomisk hållbarhet som tillsammans bildar hållbar utveckling. Social hållbarhet handlar ju mycket om mänskliga rättigheter, den biten som vi pratat om i samhäll 1. Ekologisk hållbarhet förstår vi att det har med naturen och de resurserna som naturen ger oss, mat till exempel. Och ekonomisk hållbarhet, att motverka fattigdom i huvudsak. Och allt detta kommer till uttryck i Agenda 2030. En förkämpe för en del, klimatet, är ju Greta Thunberg, som har pratat i många olika sammanhang och började 2018 att skolstrejka. För många vuxna har hon ju varit en förebild och en väckarklocka. Men många ungdomar har lite blandade känslor inför Greta, har jag förstått. Att det blir för mycket fokus på Greta, hon säger ingenting nytt. Och den kritiken håller Greta med om. I DN kunde man läsa till exempel i september 2020: ni har rapporterat om klimataktivister med flätor och gul regnjacka. Ibland blir det lite absurt hur man fokuserar på individer och klimataktivister snarare än på klimatkrisen. Och det här är lite sammanhang som Greta har dykt upp då. Så oavsett vad du känner om Greta, så har hon haft ett stort inflytande som en röst för hållbar utveckling och klimatkrisen. Lärande för hållbar utveckling handlar om att öka kunskapen och ändra levnadssätt.
Och hållbar utveckling är så mycket och har så många perspektiv, så den här solen har varit lite en symbol i skolans värld för just det här med hållbar utveckling och lärande för hållbar utveckling. Att det kan handla om glesbygd, storstad, livsstilar framförallt, globalisering och ekologiska fotavtryck, mänskliga rättigheter, våld, djuren, så rätt. Och djurfrågor i allmänhet. Och jämställdhet. Så mycket. Och när vi pratar om detta och när vi undervisar om detta och när man förmedlar detta i olika sammanhang, så kan man se att studenter med högre performance, ja, vad blir det på svenska? Bättre resultat i vetenskap. Det är bättre jag läser på engelska. Students with higher performance in science who report a greater awareness of environmental issues also report being more pessimistic about the future of the environment. PISA 2007. Så ju mer medveten man är, desto mer pessimistisk kan man vara om framtiden för miljön. Och klimatångest kan ju vara så här: jag kan inte sova, pappa. Men jag sa ju att du inte skulle sitta upp och titta på den här filmen om miljöhot och klimatförändringar. Inte den här skräckfilmen som man kanske kunde tänkt att en pappa pratar om till sitt barn. Ekonomisk, ekologisk och social hållbarhet. Vad kan det vara? Och här är en bild på hur det kan se ut. Ah, vi ser. Händer något? Nej, vad händer nu? Nu, ursäkta. Och här är en bild från någonstans Sydamerika. São Paulo i Brasilien. Och till vänster så har vi en favela, Paraisopolis. Och till höger har vi ett finare bostadsområde med fina balkonger. En pool, vad jag kan se på varje balkong om man nu vill ha det. Tennisbana och ytterligare en pool. Och här är det lite trängre. Det är en spännande bild om hur skarpa gränser det kan vara mellan de som har och de som har mycket mindre. Men de har grejer här. Det finns bilar. Och det är i bilden. Och det är inte totalt urfattigt förstås. Men det är skillnad på att ha en pool och inte ha en förstås. En annan sak som kan inspirera och få en att tänka är ju att titta på vad vi äter över världen. Apropå social och ekonomisk hållbarhet. Som också spiller över på ekologisk hållbarhet naturligtvis. Ja, någonstans äter man så här. Och det är ju förstås i Afrika, Chad. Och för 260 kronor för några år sedan kunde man få den här maten på en vecka. Så en vecka så äter man detta. Och, ja, jag kan se att det är lite äpplen, det är mycket såna stapelvaror. Bönor, ris kanske, eller motsvarande. Och lite annat. Lite bröd. Och här då? Var är det här någonstans? Man kan tänka att det är indianer i Sydamerika. Och det är det.
Ecuador 310 kronor för en veckas mat. Och hur ser det ut här? Ja, det är annan mat beroende på att det har ett annat klimat och andra grödor. Mycket bananer, morötter, andra stapelvaror, sötpotatis ser ut att vara, kanske vanlig potatis. Så. Borde finnas majs här kanske. Och nu kommer vi någon helt annanstans i världen, eller hur? Var då? Mycket engelska förpackningar, så kan det vara Storbritannien, ja. Och ett helt annat pris, 2500 kronor för mat en vecka. Chips, godis. Det såg vi inte i de tidigare bilderna. Och någonting annat vi inte såg på de tidigare bilderna var ju alla dessa förpackningar förstås. Men även här ser vi lite frukt och bananer. Och en hund och hundmat. Och det kanske finns en katt också någonstans. Docka i bilden. Vi bläddrar och här ser vi mat från ett annat EU-land. Vad kan det vara för land? Ja, det är mycket öl och mycket juice och mycket kött. Tyskland. 5000 kronor för en familj i en vecka. Det känns som att det saknas några barn här. Det är så otroligt mycket mat. Eller kanske några far- eller morföräldrar. Vardagsvalen. Ja, mat och vad vi äter kan ju också vara en del av hållbar utveckling. Ska jag köpa tomater som växer i solen men transporteras från Spanien? Eller tomat som odlats i växthus i Sverige? Hur är det med miljön? Ja, är det, växt i solen är ju bra, men det är långa transporter från Spanien. Växthus i Sverige är ju bra för att det är nära och mindre transporter, men tidigt på säsongen så har man ju växthusen värms upp helt enkelt. Och förr värmde man upp mycket med olja då. Och då känns ju det lite hemskt. Sen kan man fundera, användning av plast kanske i Spanien ganska hög. Och när man har ganska enkla växthus även där då. Och möjligen använder man en hel del bekämpningsmedel. Det kanske man inte gör i samma utsträckning i Sverige. Så det lutar kanske ändå åt Sverige. Eller kanske ska man köpa morot eller köpa säsongsorienterad mat. Vardagsvalen om mat. Lite tumregler kanske. Du har säkert också några tankar kring detta. Här är några. Att man inte kör bil till affären om man kan låta bli. Det kan ju gälla familjer i alla fall. I mindre utsträckning studenter möjligen. Äta mindre kött. Följa den svenska odlingssäsongen. Välja morot när det finns säsong för det. Köpa närproducerat låter ju bra i alla fall. Och små saker hemma. Sätta på locket i kastrullen när man kokar och lagar mat. Och kanske det viktigaste av allt som vi inte kanske tänker på är att äta upp det man köpt hem så det inte blir så mycket rester. Förr tänkte man mycket att det är bra att veckohandla. Är det det? Det slängs kanske mer, kan jag själv märka, när man veckohandlar. Det blir en del mat som kanske blir dåligt under veckan. Grönsaker kanske som inte håller så bra som man hade tänkt. Eller som man glömmer bort att äta upp. Innan de blir dåliga då. Sådana bitar kan man fundera på. Å andra sidan så ju mer sällan man köper desto mer onödigt. Mindre onödigt kommer man kanske köpa då. Som godis och annat som kanske är lite onyttigt då. Man brukar prata om bilen, biffen och bananen som tre bitar som man ska tänka på. Att bilen står för mycket av de här vardagsutsläppen och onödiga bilresor eller uttag onödiga resor ska man undvika. Och måste man resa så kan man försöka åka miljövänligt tåg till exempel. Eller samåka. Biffen, det här med kött, bananen. Kanske står för importerad frukt eller mat
som dessutom kanske har behandlats ganska mycket, ganska hårt med bekämpningsmedel. Något att tänka på i alla fall. Sen har vi det här med kläder. Kläder är en riktig miljöbov, och färgningen av kläder är miljöbov. Och odlingen av bomull, där man använder otroliga mängder vatten och eventuellt också bekämpningsmedel, är ett stort, stort miljöproblem. Just att eftersom man använder mycket färsk vatten och dricksvatten, så det börjar bli en brist av här och var i världen. Kanske kan man handla mer second hand. Ja, systemvalen. Alltså vem ska... Hur ska vi hjälpas åt här? Mina val. Politikerna som skapar regler för bilar och elbilar och skatt på bensin och diesel. Skapar regler för flyg och kanske skapar incitament, som det kallas, men kanske skapar hjälp för att gå över till elbilar genom att man nu 2020 kan få 60 000 i ett bidrag om man köper en elbil ny. Så en elbil som kanske kostar 359 000, som en Zoe kanske gör då, kan då bli... kan då kosta mindre än 300 000 i slutändan tack vare bidraget. Och det hjälper en att välja elbil och miljövänliga produkter istället för... Politikerna hjälper oss att göra de valen helt enkelt. Om vi röstar grönt kanske. Och om politikerna vill det. Ja, och sen har vi andra länder. Hur kan vi komma överens om olja och fiskeindustrin på internationellt vatten och flyget då som flyger mellan länderna? Kan vi komma överens om någon flygskatt på flygbränsle och sådär för att minska onödigt flygande? Kanske är det för billigt eller har varit för billigt att flyga. Okej, världen. Den här bilden är svår, men ja, den skulle jag ha tagit bort, sorry. Vad krävs av framtidsfolket? Finns kunskap, finns möjligheter, finns engagemang? Och vad kan jag göra? Vet du hur stor andel av fattiga länders befolkning kan läsa och skriva? X av 10, det vill säga hur stor andel kan läsa och skriva det? 10 av 10 eller 1 av 10? Eller någonstans mitt emellan. Ha tillgång till sjukvård. Ha tillgång till rent vatten. I fattiga länder. De flesta svarar kanske 1 av 10 eller 2. Men svaret är 7 till 8 av 10 på alla de här tre frågorna. Under kursens gång ska vi lära oss mer om hur läget ser ut i världen. Kanske är det inte riktigt så illa som katastrofala rubriker och sånt som delges oss via medier kan låta oss få tro då. Katastroferna är ju det som når oss utifrån. Men vardagen når oss kanske inte i samma utsträckning. Och hur ser det ut till vardags? I utomlands och i på länder där det ligger risigt till med ekonomin. Och vad kan det bero på att vi tror att det är sämre än det? Katastrofer blir nyheter. Organisation med avsikt att samla in pengar fokuserar mycket på det allra, allra värsta. För att få pengar, för att väcka vårt samvete. Stereotyper och förenkliga media. Och vi lever ibland med gamla fakta om världen. Det har hänt mycket de senaste 20 åren, 30 åren. Och det har hänt väldigt mycket sedan 1970-talet, som kanske då lite äldre lärare då. Har sin kunskapsbas ifrån. Väldigt gamla lärare, finns de ens kvar? Kanske de gör.
hur jobbar man med hållbar utveckling? Och jag tittade runt lite på internet, uppdaterade här lite, och på FN är ju naturligtvis centrum för de globala målen och Agenda 2030. EU jobbar med hållbar utveckling, och där finns mycket spännande och nytt om just klimat, hur man jobbar med det då. Nytt, och nu pratar jag utifrån oktober 2020. Ja, det är säkert nytt hela tiden. Så har vi ju regeringen som jobbar med Agenda 2030 och de globala målen. Och så har vi verken, myndigheterna, Naturvårdsverket till exempel plockar fram här, men det finns andra myndigheter som jobbar med Agenda 2030 och de globala målen. Och hållbar utveckling. Och så har vi Skolverket, en annan myndighet. Och så har vi Länsstyrelsen i Östergötland. Nu kom vi lite mer lokalt då, och så tog jag Norrköpings kommun som jobbar med hållbar utveckling också. Det finns lite spännande länkar att klicka på här, även om sidan ser lite tråkig ut med bara rubriker och pilar liksom. Earth Hour finns ju med där. Och mycket annat längre ner i listan som vi inte riktigt ser då. Så det finns många vägar för att jobba med det här med hållbar utveckling. Och i Sverige köper vi snitt ett plagg per vecka och person. Det här med kläder är en klimatbov. Turismen har ju varit det. Under corona här så har ju flyget minskat med 80%. Så det har ju hjälpt kanske lite när det gäller just koldioxidutsläppen något. Om det nu märks på global nivå eller inte, det törs jag inte säga, men det finns artiklar om detta som kan fördjupa kunskaper om det. Turismen också som en klimatknepigt, men också kanske socialt lite knepigt. Och en spännande sida är ju WWF som tittar på det här med globala fotavtryck, och det finns en spännande övning som du kan göra och som jag hoppas vi ska göra framöver, och finns med i en uppgift. Hur många klot gör jag av med om alla levde som jag är då förutsättningen? Om alla levde som jag, och jag testar det här nu för någon vecka sedan. Om alla lever som jag, när tar jordens resurser slut? Eller hur många av jordens resurser som är hållbara då? Gör jag av med, ja, 3 klot är det för en genomsnittlig person i Sverige ungefär. Som jag typ. Så om alla levde som jag, så skulle jordens resurser förbruka sin otrolig takt då. Nu är det inte så globalt sett, utan genomsnittet för förbrukning av jordens resurser är lite långsammare. Det är väl 1, någonting jordklot per år då. Och titta på världskoll kommer också på bland uppgifter. Men om man tittar på just det här med fotavtrycken. Om man tittar på vad en genomsnittligt fotavtryck över är på i världen per person. Så kunde man ju se då att 1970 så räckte nästan jordens resurser då. Medan sen har ju då jordens resurser förbrukats i allt högre takt, och den dag där jordens resurser genomsnitt är förbrukade, den räcker liksom inte hela året. Alltså, i bästa fall så skulle det väl ta slut då i 31 december, då skulle matchningen vara perfekt då, att jordens resurser för ett år är förbrukade och nu kommer ett nytt år och det finns ingen överförbrukning av de förnybara resurserna eller jordens resurser.
Men nu har det krypit fram så att det hamnar i november 1978 där och sen sjönk det lite. Men sen så kommer vi snart till oktober 1998 här och nu 2018 är sista mätpunkten i det här diagrammet. Där tar det slut i augusti, ja, ungefär redan. Har ju ett, då är det ju många månader kvar. Lite över veckan. Ja, vilka är de största hoten mot en hållbar utveckling idag? Jag lyssnade på en intressant podd med Noam Chomsky. Lyssna gärna på den. Och länken finns där. Han säger, vad är de största hoten alltså mot hållbar utveckling? Klimatförändringar, säger han. Och kärnvapenkrig är ju någonting vi kanske har glömt bort, men sen kalla kriget så har ju Sovjetunionen och USA liksom, har ju varit två makter med kärnvapen som har fightats mot varandra. Kalla kriget är ju slut, men vi har gått över en annan tid med konflikter där man kan se att det finns några, det finns världens regioner har liksom lite olika idéer om hur samhället ska vara och det blir lite konflikter. Vi har USA, men vi har Europa, vi har Ryssland, vi har Kina, vi har Indien. Och det finns kärnvapen i alla de här regionerna. Att Kina har kärnvapen, Ryssland och USA har kärnvapen, inga problem. Det vet du kanske. Indien har kärnvapen. Pakistan har kärnvapen, lite oroväckande kanske. Eftersom Pakistan, där kanske demokratiutveckling kanske inte riktigt är jättebra. Och läget för mänskliga rättigheter inte heller då. Så stabiliteten kan man kanske möjligen då ifrågasätta. Israel har kärnvapen. Iran som ligger mycket risigt till vad gäller demokratiindex och mänskliga rättigheter. Och vill skaffa sig kärnvapen, men man, världen försöker motverka detta då. Världens länder försöker motverka det. Och sen har ju Frankrike och Storbritannien kärnvapen, så det finns i EU också. Nu börjar jag närma en halvtimme, så att jag ska strax avrunda här. Han har några mer saker som man tänker hot mot hållbar utveckling. Auktoritära samhällen. Att det blir mindre demokrati i en del länder. Ekonomisk liberalism, där rikare blir rikare och medelklassen fattigare, som man kan se i USA då, till exempel. Där Noam Chomsky jobbar. Jag tror han är professor vid Stanford. Och just detta att medelklassen blir fattigare, det är svårt att förstå kanske. Och det tenderar att skapa desperata människor öppna för fake news och konspirationsteorier. Man kan inte förstå riktigt hur kan jag bli fattigare och fattare? Liksom, jag jobbar ju som mina föräldrar gör liksom, i industri eller... Men att jag får det inte bättre än mina föräldrar, varför? Och så försöker man hitta, faller man för de lätta svaren då. Vilket inte är så bra. Därmed är det slut och det tog ganska precis en halvtimme. Okej, tack för att du lyssnade. Hej då.